Det var väl ett jävla tutande! I helvete. Det är helt jävla otroligt. Brorsa, vad fan? Hör ni grabbar, här är papperna ni ska skriva på. Och du, Hasse, får man ge mig någon imorgon eller så. Ja, fan. Hej på er. Hej. Mitt plan, vänta. Går inte, möte i stan. Vad sjukt, eller hur? Ja, det känns lite surrealistiskt. Häng på för att träffa frugan. Nu då. Där. Åke, vem är det, Mona? Pappa har fått en tvillingbror. Hej, Niklas. Är inte häftigt? Kolla! Hej. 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 Niklas, du stannar och äter, va? Ja, jag vet inte. Jag har ett plan som... Ja, fan, lägg av. Det är inte varje dag man får en ny brorsa, eller hur? Nej. Så du hade ingen aning om det här? Ja, nej, jag visste att jag var adopterad, men... inte att jag hade en tvillingbror. Nej. Nej. Du då? Alltså, morsan, hon krökar en hel del, så hon hade liksom sina ups and downs. Ibland om man packar snackar hon en jävla massa, så jag anar väl att det fanns någon syskon där från början, men när man nykter så vill hon inte snacka. Lever vår far? Vår far? Inte en jävla aning. Ni är en kontakt. Det enda jag vet är att morsan bor i Umeå i något kollektiv. Så fan inte hon visste vem som var farsa. Hittar du något? Ja, lite av varje. Hon skrev visst dagbok. Ja, jag tar vad det är bra. Jag slänger resten. Nu är det snart mat! Jag är sugen på att flytta hit, va? Ja, det är verkligen vackert här uppe. Ja, det är därför man trivs. Naturen och jakten och fisket. Men har du vilt eller fruntimmer då? Hon ringde i morse. Vem? Camilla. Men jag känner ju för fan ingen Camilla, har jag ju sagt. Hon undrade vem jag var och jag sa jag är Hasses fru, du la hon på. Mona, barnen alltså. Min bror är här, va? Om du är otrogen en gång till mot mig, då har jag ihjäl dig. Lite. Vi har lite den jargongen här. Jag är allvarlig, jag har ihjäl dig! Mona! Ja, tack. Det här var verkligen jättegott. Men jag tror jag ska ta och titta på flygtiderna så jag inte missar sista planet. Men vad fan, det är klart ska jag sova över. Va? Du får ta Melvins rum, eller hur, Melvin? Mm. Ja. Niklas. Ja, jag vill bara säga det här med Mona att alltså, det är inte så farligt som det låter. Vi har varit gifta länge. Det blåser över. Ja. Är du själv gift? Nej, jag är singel. Ja, men det är väl alla i Stockholm. Familjerna vill bara på Skansen. Har du varit singel länge? Ja, ganska länge. Ja, men ja, nu har jag börjat nätdejta lite och så. Vi får se. Alltså, jag har fokuserat rätt hårt på jobbet. Jo, men många träffas ju där.
Ja. Ja. Ja, då har jag börjat en tjej så här. Så. Ja, vi får se. Men fan, vad kul. Ja. Fan, lycka till med det. Men det är inte bra att vara ensam för länge, vet du. Nej, jag vet. Nej. Så gott, brorsan. Godnatt. Är du nöjd nu? Va? När du har sabbat mitt liv? Jag har inte tid, Hasse. Jag måste jobba. Du är så jävla avundsjuk på att jag har familj och barn och några som bryr sig om mig. Ja, det kanske är. Det är inte rättvist. Jag är en bra person. Jag sköter mig. Jag jobbar hårt. Jag vill ta ansvar. Jag har allt det här som jag vill ge till någon. Och så har jag ingen att ge det till. Men du har allt. Men du bara super och knullar och kastar bort det. Jag tycker det är orättvist. Ja, det gör jag. Ja, vet du vad jag tycker är orättvist? Du har växt upp med några överklassmänniskor som tog hand om dig. Och gav dig en jävligt bra uppväxt. Jag har växt upp med en morsa som var periodare. Bra, okej. Där kom det. Ja, periodare. Ja. Vet du vad det betyder? Det kan gå en månad när man bara käkar i skolan. Till slut så vågar man inte gå dit längre heller för att man är rädd för att morsan ska ligga död på golvet när man kommer hem. Man blir retad för att man luktar illa. När vi bråkade så säger morsan på fyllan. Jag skulle behållit den andra. Jävla kul tror du jag har när man är 10. Jag skulle behållit den andra. Det är 25 år sedan! Hur länge ska du skylla på det? Jag har ingen medkänsla någonstans. Men du är mest lik mamma eller pappa? Jag vet inte. Kom igen, det är klart att du vet det. Nej, men jag vet faktiskt inte. Jag är adopterad. Så jag har aldrig träffat mina biologiska föräldrar. Hur känns det? Inget särskilt, jag är ju barn. Ja, men du måste ju ha tänkt en del på det. Jo, men jag har ju en mamma och pappa. De är bara inte biologiska. Ja, det är klart. Hur är de då? Jo, de var fantastiska. Men de var ganska gamla när de fick mig, så de är döda nu sedan några år. Inga syskon eller annan familj, eller? Nej. Beklagar. Nej, men det är okej. Du då? Har du familj? Familj, ja. Singel. Syskon? Nej. Ensam barn. Inte schysst av föräldrar. Nej. Hur många barn ska du ha om du ska ha barn? Tre, ja. Har du börjat tänka på namn också, eller? Emanuel är väl fint? Mm. Det är bra. Linnea? Mm. Hilda? Nej, inte Hilda, va? Mattias? Mm. Mitt ex. Vi var bara ihop 1,5 år men förlovade om. Och så fick jag veta att han hade varit otrogen hela tiden. Så jag mådde ganska dåligt då. Jag förstår. Ja. Var var vi någonstans? Vi var på barnnamn. Barnnamn? Lite tidigt kanske. Kanske. Skål. Skål.